Och till och med Miljöpartiets statsråd Alice Bah Kuhnke först, kulturminister. Vad tänker du om det här året? Nu är det valår, nu är det på allvar. Ja, det ser jag mycket fram emot. Det är stora frågor som står på spel. Och ja, mer eller mindre redan så känner vi ju att valrörelsen är på gång. Vad är det som kommer att betyda mest? Ja, förhoppningsvis så kommer ju valet också handla tydligt om klimatet och miljön. Det är ju den stora ödesfrågan. Och förhoppningsvis så mäktar vi politiker att göra det förklarligt och debattera den. Och göra det liksom till en verklighet för alla, att det är där slaget står. Och då som har nämnt så står ju klimatminister Isabella Lövin här. Ni har då lagt fram stora satsningar på klimatet inför budgeten som kommer snart. Sagt att det är den största budgeten som är på klimatområdet. Bland annat så ska det vara bidrag till att skaffa elcyklar och allt vad det är. Samtidigt vi har gjort en undersökning, SIFO-undersökning vi publicerar idag, som visar att väljarna tror att invandring och integration blir den viktigaste frågan i valrörelsen. Hur ska ni få mer intresse på klimatet? Vi bevittnar ju nu den största miljö- och naturkatastrofen någonsin i USA. Karibien är helt ödelagt. Vi måste ställa om nu till en fossilfri framtid och vi behöver alla instrument som vi kan använda för att göra det. Och Sverige har ju chansen att gå före och visa att det är möjligt. Och frågar man svenska folket hur viktigt de tycker att det största samhällsproblemet på lite sikt, kanske på 5 eller 10 år, då är faktiskt klimatfrågan den som kommer högst. Och vi är det parti som faktiskt hela tiden prioriterar miljö- och klimatfrågan.